Och nu har vi alldeles strax tagit oss igenom hela begreppet fast egendom. Vilken enorm definition det här blev, insåg jag nu. Men det är viktigt att förstå begreppet fast egendom för att det gör att vi förstår vad som omfattas av jordabalkens reglering. Till exempel, vi måste ju förstå vad som är fast egendom för att veta om vi får ta med oss egendomen när vi har sålt den fasta egendomen. Har vi sålt den fasta egendomen så har vi förstått att vi får inte ta med oss äppelträdet, men vi får ta med oss blomkrukan. Vi får inte ta med oss spotlightsen som är inbyggda i taket, men vi får ta med oss den hängande lampan, den löst hängande lampan och så vidare. Så jag ska bara sammanfatta här lite grann. För det första, fast egendom det är jord, det vill säga marken. Marken kan vara indelad antingen vertikalt eller både vertikalt och förlåt, horisontellt, så här, en ruta på marken, eller både horisontellt och vertikalt, det vill säga den tredimensionella fastighetsindelningen. Det är då fastigheter, så fastighet, det begreppet ingår ju också i begreppet fast egendom. Sen hade vi också fastighetstillbehör, 2.1, andra kapitlet, första paragrafen. Och det var ju då till exempel byggnader och staket och så vidare som var anbragda för stadigvarande bruk, heter det. Och sen hade vi byggnadstillbehör, sådant i våra byggnader som är ägnade för stadigvarande bruk. Motsatt då mot löst placerat, tillfälligt placerat. Allt ovanstående omfattas utav jordabalkens reglering. Och därför är det superviktigt att känna till. Plus, som jag sa, begreppet lös egendom finns inte definierat i lagen någonstans. Utan lös egendom, det är allt som inte är fast egendom. Så nu när vi har lärt oss vad som är fast egendom, först nu kan vi verkligen förstå begreppet lös egendom, att det är allt annat. Till exempel, byggnadstillbehören, det var ju den där vi tog spotlightsen i taket i köket på den där bilden jag visade, till exempel, de som var inbyggda. Då blir det byggnadstillbehör, fast egendom. Den där lampan som var löst placerat, tillfälligt placerat, hängande bara i en krok i taket. Den blir då inte fast egendom och då är den lös egendom. Och då omfattas den av en massa andra regleringar istället. Och får köpas och säljas på andra villkor än den där fast placerade, eller den där fasta egendomen. Så jätteviktigt att känna till det här. Och nu har vi lärt oss det. Och nu är vi så nöjda med det. Och sen ska vi gå vidare med själva regleringen kring den fasta egendomen också. Bra jobbat hittills!